Det jag saknar med bowling just nu är att inte kunna åka runt om i hela världen eller ha seriespel med Team Excalibur eller ha våra samlingar i Team Sweden. Det är självklart så tråkigt att inte kunna tävla just nu, men jag hoppas att det kommer komma igång inom snar framtid. För att få tillbaka det här pirret man har i magen och tävlingsnerverna innan man stiger ut på banan, den vill man ha tillbaka. Och det man ser fram emot mest, det är att man träffar alla inom laget, både Team Sweden och Excalibur, men även alla underbara människor runt om i hela världen man har lärt känna. Och även de större tävlingarna och mästerskapen.